dagen att Överkalix kommun har jobbat med Geektown kommunikationsbyrå. Och Geektown är nu nominerade till Svenska Designpriset, vilket jag tycker är riktigt kaxigt, i kategorin grafisk identitet för hantverk. Och de har jobbat med ett företag i Luleå som heter Sömnadskollektivet, som är ett arbetsintegrerat socialt företag som erbjuder tjänster inom skrädderi, inredning, sömnad och textil återbruk. Och Svenska Designpriset, det är ju ett av Sveriges största priser för visuell identitet. Och priset delas ut i 27 kategorier. Ni är nominerade i en. Priset kommer ges ut nu i oktober, den 25 oktober i Stockholm. Så vi får hålla tummarna, det går riktigt bra. Ja. Så nu ska det handla då om Överkalix, inte Sömnadskollektivet, men också kreativ medborgardialog. Men jag vill börja med att gratulera er till nomineringen och välkommen hit, Frida Larsson från rätt att ställa sig i kvart över fem på fredag eftermiddag utanför matbutiken.
politiken att försöka få dem, eller när passar det? Finns de någonstans digitalt? Vad rör de sig? Vad använder de? Vad kommer de att kräma? I vilka medier finns de? Och vilka plattformar eller verktyg har vi som vi redan kan tillgå? För det är oftast inte så bra att liksom börja göra något helt nytt som ni känner till eller tar tid och sätta sig in i. Och det är bättre att fundera, vad finns det? Vad är någonting vi kan använda oss av? Vilka plattformar? Och hur kan vi tänka nytt? Vad kan vi lära oss från sånt vi gjort tidigare? Hur gick det då? Och kan vi hitta nya arbetssätt? För det här är ganska nytt ändå, område, just det här. Man ska göra en bra dialog och att man ska tänka på ett eget sätt. Så kan man alltså försöka tänka, vad kan vi göra på nytt utifrån det vi gjorde sist? Eller vad som vi gjort tidigare inom våra kommun eller våra organisationer. Och tänka igenom vilka frågor ska ställas. Och verkligen fråga, vad är det vi har svar på? Och göra frågorna utifrån det, till den här dialogen. Och också låta, om det uppkommer saker under en dialog, liksom kunna vara lite flexibel och bjuda in till nya samtal som kan uppstå. Sen är det viktigt att tänka på att det ska vara demokratiskt. I en dialog, att man inte liksom går in med förutfattade meningar eller att man ska känna att man kan komma med sin röst. Och det är det här som Simon sa, att det ska liksom ha väldigt låga trösklar. Så det är bra att tänka att hur utformar man dialogen? Om man ska göra det med workshop och det är liksom, vad ska man säga, utklädda tjänstemän. Och så kommer det en tonåring in i tonåren. Kommer de att känna sig bekväma och komma med kanske en avvikande åsikt? Det kan bli det här att man känner att man inte känner sig trygg och bekväm. Det är viktigt att tänka på och försöka skapa sådana forum som känns trygga. Och sådana sätt, det finns olika personlighetstyper. En del är jätteviga och skulle vara jättejobbigt att liksom ställa en avvikande åsikt för en stor folkmängd eller sådär. Så det är bra att tänka till. Hur man utformar själva samtalen. Hur har man konstruerat hur det ska gå till? Och sen så tycker jag att platsen, eller tillfället, är jätteviktigt. Om man ska göra en workshop som når till, man ska liksom nå allmänheten, så är det väldigt viktigt att tänka att man kanske inte ska vara på dagtid, eller vi kan komma då. Ja, det kanske är bra dagtid för vissa målgrupper, men vi kanske behöver ha en till för att täcka de som inte har tid att komma på en kväll eller sådär. Och vilken lokal är det vi ska vara i, om det är en workshop man ska göra, eller vad man säga. Är det svårt att ta sig dit? Kommer vi att få alla? Och ibland, det finns ju begränsningar, man kan ju inte göra det mycket som helst och uppgift och sådär, men då kan man också tänka, okej, nu hade vi en workshop här i centrala stan, då kanske vi inte kommer att komma från alla nya områden runt om för att man tycker det är för långt att åka eller sådär. Men att man har liksom med det också i tankesättet sen, att okej, nu fick vi in hans åsikter här, men alla kanske inte representerar det, men det kan vara annat för att nå just dem. Så jag tycker det är bra att man tänker att man försöker ha så många olika sätt att få med medborgare i dialog. Så många sätt som finns, desto större chanser att nå så många som möjligt. Så man ska inte kasta liksom de vanliga, de traditionella sätten att få med medborgare i dialog eller tycka till. Alltså det är enkäter eller intervjuer, fokusgrupper, workshop och sånt. Men det kan vara smart också kanske lägga till det där lite extra. Okej, om man inte orkar fylla in enkät, vad kan man göra då? Jag ska komma till lite inspiration på den fronten. Sen är det också så att en del inte alls liksom går någonstans att tycka till. Man kanske hellre vill tycka till hemma eller sociala medier. Så får man ju liksom försöka fundera på vilka vi ska prata med. Vad finns de och vad använder de? Och vad är bekvämt för dem? En del är jättejobbigt på sociala medier, inte alls håller på att lägga sig in någon diskussion där, men andra tycker det är supersmidigt. En sån där målgrupp som kan
kan vara väldigt svår att nå när man vill ha dialogen. Klassiska småfångad målgrupp är småbarnsföräldrar. De gör, de prioriterar sin tid lite annorlunda, de orkar inte åka och vara med generellt då på några långa workshops eller liknande, utan de kanske har andra sätt att kunna tycka till. Hur gör vi det här för dem? Kanske ska göra någon dag som är något mer för barn, eller för föräldrarna, eller bara härligt. De är inte hemma hela tiden, de kanske åker på vissa ställen med sina barn, kan vi möta dem där, kan vi göra det digitalt. Vilka regler och kommunikationer med dem innan kika på. Och så tycker jag det är bra att vara ganska anpassningsbar och flexibel, för man får som testa sig fram. Om man bjuder in till något och man har en förväntan att ja, det ska komma så här många och det kommer från alla möjliga olika grupper i samhället, och så gör vi inte det, så är det bra att man liksom tänker till, ja okej, då har vi lite tid och budget och för att göra något annat sen. Vem som ställer frågorna är också väldigt viktigt. Om ett företag exempelvis bjuder in er och säger, ja men kom och kolla här på, kom till vårt företag och här är våra logga här på vägen, vad tycker ni? Visst, ja, vad tycker ni om den? Ja, fin, man kanske inte vågar, men det ser lite konstigt ut. Men om någon helt opartisk i en helt annan miljö säger, okej, men vad tycker ni om den här loggan? Fin, ful, var ärliga. Så har människor en, då beror det på hur man är inställd som människa, men generellt så har människor enklare att tycka till om man är lite mer, alltså kommer in i en opartisk miljö. Så det är jättebra att tänka på att känner man sig bekväm att tycka annorlunda eller säga något som inte förväntat. Jag ska berätta lite grann om ett case senare som vi har jobbat med, där vi så jättetydligt i resultatet hur olika liv kan bli fast man har ställt samma frågor om bara miljön och vem som ställer och kunna använda. En kombo av digitala sätt och fysiska, så att man är i offentliga rummet eller att man bjuder in, tycker jag är ett smart sätt. Ett första steg i alla fall, så tänker man liksom inte, behöver inte utesluta det ena eller det andra. Och tänka då liksom, men lite mer inkluderande, normkritisk. Kan alla verkligen ta del av det här? Okej, alla kanske inte kan ta del av allt, så kommer det vara. Men finns det någonstans där alla kan vara med i den här medborgardialogen? Kan man tänka på, ja men där kanske om man inte, men rullstolsburen till exempel, okej, okay, det kanske inte är det där sättet passar, men det här passar bra. Så alla kanske inte kan vara med i alla typer av forum, en del som är med till datorvan och så vidare, men det kanske finns andra sätt. Så man ändå har det liksom i bakhuvudet. Som var viktigt. Trender. Som jag sa så är det här ett ganska relativt nytt område. Det händer ju saker hela tiden och man ser liksom det där har man kommit på en jättebra metod eller sådär. Så det är väldigt smart om man tänker sig, ja men vi ska försöka oss på en kreativ medborgare och kolla runt lite på er omvärld. Och gärna på sådana som är liksom i redan närhet, i regionen eller andra organisationer som finns i närheten. Vad har de gjort? Och gärna våga fråga lite grann. Liksom, ja, men vad bra om ni skulle gjort på något annat sätt, så skulle ni ha gjort då. Och så kan man också kolla på trender i samhället. Okej, okay, de här vi ska nå, finns det någonstans de rör sig som verkar bli mer populärt eller pratar om på något särskilt sätt som liksom kan dra nytta av. Så. Vi ska kolla på några lite inspiration så att inte här bara är jätteluddigt för er för jag pratar om det kreativt med våra dialog. Så jag ska visa några case som vi har gjort och bara några allmänna case från Sverige och världen. Så här har vi ett uppdrag som vi gjorde för
finns det där man jobb ska vara vård och omsorg ska man jobba på sjukhus eller liknande. Men Tillväxtverket ser att det finns jättestor potential att driva exempelvis företag som håller på med innovationer inom vården. Och vill gärna få redan som studentstad att man ska börja tänka, ja men det kanske jag skulle kunna göra. Eller när man jobbar kommer man få en innovation om man vill utveckla den vidare. Så vi tänkte så här, okej, okay, de vill föra en dialog om det här. Att man liksom ska börja självreflektera och utifrån reflektioner kanske i framtiden tänka sig att starta ett företag inom vår innovationer. Så vi tänkte, vart är vi studenter? Ja, och det här var på högskolenivå. Då. Ja, okej, okay, de finns på högskolan. Där finns faktiskt alla studenterna som läser på de här programmen. Så det var ganska enkelt. Okej, okay, hur ska vi få dem att liksom känna sig bekväma och inte känna så här? De sa redan innan, men det är ganska känt att det är ganska långt borta utifrån vad de har tänkt sig. Det är inte så vanligt om de kommer fram och man är där eller så där. Så många studenter gillar kaffe och te. Så vi gjorde en kaffe och te-bar på studentområdet i deras lokaler där de var mellan föreläsningar, så kom de dit och kunde inleda en dialog, de fick gratis kaffe och det var lite en barstämning som killar lite där och vi hade också ett spel som var typ som ett fia med knuff som var väldigt populärt att spela för rasten och lunchen och sådär och de spelade ju tillsammans då ganska många studenter och i spelet så fanns olika citat och påståenden om företagande och innovationer som gjorde då att man i spelet började fundera på det. Och det här ledde liksom vidare till att de ständigt fick mer föreläsningar och fick mer information om ämnet. Så det var jättekul och spännande uppdrag och det gav jättebra resultat för det var verkligen jättemånga studenter som stannade till i det här och sen faktiskt kom på den här föreläsningsserien som efterföljde. Så ett sätt att liksom bara fånga upp. Ibland kan man tänka att det ska vara så svårt, men hur kan vi bara få människor att stanna upp med något steg? För människor är mer och mer stressade, man orkar inte alltid liksom, ta del av allt i gång som man kanske bara går förbi, för man hinner liksom inte uppfatta allt. Ett annat case som vi har gjort var för fältbiologerna. Jag vet inte om ni känner till dem, kanske? Ja, för er som inte känner till det så är fältbiologerna är Naturskyddsföreningens ungdomsförbund. Och det är för unga som är natur- och miljöintresserade upp till 25 år. Fast det allra minsta barn har en egen förening, men från typ 11-12 till 25 år. Och det finns inga vuxna inom den organisationen. Det drivs helt av ungdomar, alla anställda är bara ungdomar upp till 25 år. Så jättespännande organisation. Men de kände det här att vi börjar ha ganska lågt medlemsantal. För man åker ut när man är 25 så det krävs hela tiden nya medlemmar i den åldersspannet. Vad gör vi egentligen? Vilka är vi? För det fanns ganska mycket olika strömningar eller vilka som ska starta med det ena eller det andra. Så vi gick ut ett uppdrag att utreda. Men vilka är vi, fältbiologerna? Vad vill vi? Vilka är vi? Vad står vi för? Det var en klar liksom, värdegrund sådär. Ja, ni hör ju hur det låter. Kanske inte så jättekul för en 12-åring att ta till av. Jag vill inte ge en workshop på det här. Så vi skapade ett spel. Ett fysiskt världsspel. Ni hör igen vad det är intresserade. Men det passade den här målgruppen. Så de hade sådana stora läger nästan alla medlemmar kommer till. Jag har satt lite tid för att de skulle få spela det här spelet. Så de delas in i mindre grupper. En sak som framkom var att inom fältbiologerna är det många jätteengagerade. Och det är många som har jättestarka åsikter och det blir så jättehetska diskussioner och alla känner inte bara. Ja, men kanske någon av de 12 åren till exempel hade kanske svårare att komma fram med vad man ville säga i ett sånt forum. Och då gjorde vi ett spel där, som det var egentligen ett workshop då, men vi sa till dem att det var ett spel, vi förklädde det liksom. Där alla spelare fick en roll, de hade liksom vad de skulle
Game Master, som ofta kanske blev en sån här som var väldigt pådriven och stark i sina åsikter, som då fick en uppgift att liksom hålla koll på att alla fick vara med, att alla åsikter var med, och också driva på spelet som inte fastnade för länge. Så vi hade lite olika levels, de fick lite olika uppgifter att prata om och diskutera, och sen slutade sista levelet när man levelade upp då till trean. Så slutade det med att de fick göra en film där de fixerade på lite olika sätt vad de hade kommit fram till. Så det var ett superbra sätt för oss att sen analysera vad framkom. För det kan bli ett jättestort arbete. Det är lätt så här, men vi har påskriven agenter, vi ska intervjuer och alla medborgare i hela kommunen ska titta till. Och så sitter man där och bara, hur ska vi analysera det här? Så är liksom nästa steg. Hur kan man lyssna på alla som är med? Hur kan man få upp det? Så det var ett sätt. Här är en kampanj från 2014. Det är inte direkt en medborgardialog, men det är en dialog med en målgrupp. Där No Smoking Generation ville föra dialog med unga. Det här med rökning och så. Och de använde spelet Minecraft, där de startade en feoklinik, alltså en rädsloklinik med en psykolog, alltså en psykolog i spelet, men också en psykolog bakom datorn då, som unga kunde då gå och prata med om rökning, om det här med grupptryck, och mina vänner röker, vad ska jag göra och sådär. Och det blev superpopulärt, de hade bara tänkt att några dagar, men de fick ha öppet mycket längre för att vara så hårt tryck. Så det här är ett jättebra exempel på hur man liksom tänkt till, om man vart finns det unga, vart känner de sig bekväma, trygga, vart inte liksom så högt tröskel att börja prata om det här. Så det var ju jättesmart att de liksom gjorde det här i spelet. Och det här blev väldigt bra mottaget, men det finns andra mindre lyckade exempel där man har gjort just i Minecraft och tänkt, ja, men där är unga, där ska vi vara. Och då har det inte alls liksom mottagit särskilt bra av de unga, utan man har känt att det är lite reklamigt, eller vi är ju här för att det ska vara kul. Och så kommer det här och liksom klampar in på i vårat område. Så det är bra också att tänka till att, ja, men vart är unga, eller liksom, vad är det för målgrupp man går, vad de är där och där kan vi vara. Men man kan ju också förhandskolla lite läget. Men liksom klampar in i fel forum. Och då kan du få en motsatt effekt. Att man tycker, det här är dåligt, det här är inte en del av. Usch, blä, nej. Så vågar jag tänka nytt. Men kolla lite grann innan. Är det här ett bra ställe att ta del av. Här är det enkelt en medborgardialog. Men ett lite spännande sätt att samla in olika tankar och åsikter om ett ämne. Så det är sådana här små galenlystan typ, och så är det olika påstående, så får man liksom via in vad man tycker på några olika får man välja då. Så det är ett lite så här roligt sätt att i en, jag skulle kunna vara i en offentlig miljö, kunna tycka till. Väldigt låg tröskel att ta del av, tar inte länge. Det här är inte en kreativ medborgardialog, det är ett konstprojekt. Men vi har den här bilden som jag tänkte såhär, att få människor att stanna upp i de här kreativa sätten. Ja, man kanske inte orkar vara på workshop, det är snart scrollar i sociala medier, men hur får man människor bara, stopp, titta vad det här. Liksom en stoppkloss, göra något oväntat så det inte liksom visuellt också inte bara ser ut som något jättetråkigt, utan försöker göra det lustigt. För då får man så många mer att bli intresserade. Som sagt så är många väldigt stressade och man orkar inte engagera sig i allt. Även om man tycker det är viktigt så kanske man inte alltid ens stannar upp och känner att det här var något jag vill veta mer om eller vara med i. Det här med rummet, skulle man kunna göra så här? Skulle man kunna liksom skapa en helt annan förutsättning för att komma med åsikter? Skulle man kunna göra en skön plats där alla känner sig avslappnade och så en helt annan typ av dialog. Det här avväpnande, att man liksom känner att man vågar komma med inputs.
designer som har vunnit pris som kommer och gör någonting flashigt och så tycker de på platsen bara är det här. Det ser jättekonstigt ut. Så vi har jobbat med olika sätt. Bjuda in invånarna i Överkalix och även människor runt om Överkalix i det här arbetet. Så vi har jobbat med workshops och vi har jobbat med möten med unga, enkäter, vi hade referensgrupper som var med på detaljnivå under hela processen. Det är svårt att liksom fråga alla frågor i en enkät. Sen hade vi referensgrupper som var med i urval som var med och tittade till. Vi hade olika dialogmöten med föreningar och företagare, tjänstemän och beslutsfattare. Vi kollar på utifrån från perspektivet också. Vad tycker människor utifrån det? Om Överkalix, vad har du för bild? Vi pratade både med generellt olika medborgare men också företag och investerare. Vad hade de för bild och syn på potentialen? Och sen kunde vi ta del av det i när vi skapade plattformen. Vi gjorde asyler på medierna, intervjuer på asylboendet med mera. Ni hör, jag försöker prata snabbare här nu. Så kreativa metoder. Vi gjorde bland annat en bok, ni vet en sån här som man fyllde i när man var liten. Sverige vill fylla i min favoriträtt, pannkakor eller historiska minnas för mig. Vi gjorde en sån bok, fast Överkalix. Alltså man skrev som jag Överkalix, min favoriträtt är. Det var liksom ett sätt att fånga in människor som kanske var hel biblioteket eller i skolan eller väldigt mycket. Att ha liksom ett annat sätt att tycka till. Kanske de som inte kom till att göra en enkät för det var tråkigt. Det här var lite mer lustfyllt. Vi körde en stolthetskampanj. Allt det här är framtaget innan att svara märket skulle höra en sån neutral ton på hur det såg ut. Man fick fylla i vad man tyckte man var allra mest stolt över Överkalix. Så det här stod bland annat på matbutiken och andra offentliga platser. Så det kan också vara ett första sätt om man går in till det här och bara, men det här är jag stolt över. Man kanske bara tittar och han har skrivit. Och så sen ser man, liksom man skapar intresset för det här, den här medborgardialogen. Kanske det finns andra fördjupande sätt sen att delta. Ja, ni har ju sett, eller hur, ni har tittat när ni kollar på platsidentiteten. Vi gjorde även den nya tagline på Bonska. För vi ser också att det är viktigt att ta in platsens historia i identiteten. Så tänka både om historia och nutid och framtid. Yes, det känns som att vi gick i 150. Och hitta på grejer,
Skapandet och familjen jättebra sätt för en man ska utforma den metoden att jobba med. Och varför är det viktigt att jobba med kreativ medborgardialog? Jag skulle säga att det är den här inkludering. Att alla ska känna sig inkluderade. Att man ska känna att man har något att jobba med. Och det är ju också platsen attraktiv att verka och bo i. Du pratar, under din föreläsning så pratar du ju om att, att det är viktigt att man tänker efter innan man genomför en medborgardialog. Att man ska tänka på platsen och hur man når ut och hur man kommer fram till platsen och att man gör det tillgängligt. Var det någonting som ni tog fasta på här i Överkalix som gjorde att det var... Var det någon miljö eller var det någonting som gjorde att det var lättare att nå fram till Överkalixborna? Det vi gjorde var att vi försökte ha väldigt många olika typer av sätt att titta till. Och det vi satsade ganska mycket på var det här med att få besök också till föreningar, till företag, alltså mer uppsökande verksamhet. Och så landar ni i platsen här utmärkt. Ja. Hur landar ni där? Hur landade vi där? Men det var för utifrån det här, de här dialogerna och att man kom fram till att det hade lite med kartor att göra. Vi märkte att väderstreck och liknande är viktigt i Överkalix, kan man säga, på nordväst och så vidare. Och då kom det egentligen den här engelska smakförstått först ut och där vi vill sätta Överkalix på kartan igen. Vi vill synas och höras. Jag tror det var en dialog precis innan där. Ja, det var i tidningen när man hade lista, eller man hade en karta över någon botten och så var Överkalix inte med på den kartan. Och så var det liksom den känslan att vi vill att det här måste vi återta, vi måste tänka Överkalix igen. Tack så jättemycket, Frida Larsson från Ikan Kommunikationsbyrå.